Ja, ni har ju letat efter symboler på stranden. Och nu ska vi ta reda på om lag Syd lyckas ta tillbaks Raymond och bryta förbannelsen. Om lag Syd har lyckats hitta fler symboler än vad lag Nord har gjort, då kommer du gå tillbaks till ditt gamla lag, lag Syd. Ja. Då skulle jag vilja se lag Nord. Hur många symboler har ni fått ihop? 6 stycken. 6 stycken symboler? Ja. Ja. Men det här innebär ju att ni gärna vill ha kvar Raymond. Absolut. Mm. Då ska vi kolla om det här räcker. Lag Syd, ni behöver ju alltså ha 7 symboler för att ta bort förbannelsen på Raymond och få tillbaka honom. Hur många symboler har ni hittat? Vi letar inte för några symboler. 0? Ni har inte ens letat? Nej. Det var mer av oss som inte ville leta än de som ville. Nina? Det rådde ju lite oenighet där, så att det blev ju en röstning. Och de som inte ville ha tillbaka honom vann, så att det innebar att ingen fick leta. Det var bara Nina som röstade emot och ville leta. Okej. Okay. Det var en chock för mig när de sa att de inte hade letat först. Det var verkligen en käftsmäll av episka mått. Jag har i och för sig känt mig som en fullvärdig medlem av Lag Nord sedan vi kom hit. Och jag har varit beredd att kriga för dem från första dagen. Det här var bara en sista liten bekräftelse på det som jag redan kände och som de kände. Och att Nina ändå ville leta efter symboler och för mig värmer verkligen liksom djupt in. Så att jag är en fantastiskt gullig tjej. Mikael, ja. Var det här ett smart drag tror du nu när det behövs vinna tävlingar och... Just när det gäller tävlingar och sånt så är han ju absolut den starkaste här på Robinson. Så att det var väl inget smart drag i gällande tävlingar att välja bort han. Varför vill inte du leta? Vi kom överens i gruppen att vi inte skulle leta. Det är mer lugn i gruppen nu än vad det var innan. Och det var vissa personer som tog illa vid när Raymond fick sina utbrott då. Så att, och visst, man kan få sina utbrott, men mellanåt måste man lite liksom tänka på kanske vad man säger åt vissa personer och sånt. Katarina, vad känner du med det här beslutet? Jag kommer att sakna Raymond som stark tävlingsmedlem. Jag tror han är väldigt stark i tävlingar. Samtidigt kändes det skönt att vi var så eniga i gruppen. Okay. För min egen del så är jag väldigt glad för att det så tydligt kommer fram att vi inte vill ha tillbaka Raymond. För han har gjort mig så illa. Så att jag tycker det är så skönt att han inte kommer tillbaka. Raymond? Yes. Vad känner du när du får höra det här? Ja, men nu är det klart. Nu förstår jag. Jag visste inte att jag var en sån konflikt här. Jag vet att jag är yviga gester och tar plats. Men jag visste inte att det var en sån... att jag var ett så stort problem för Syd. Så att nu, om du frågar mig igen, då är det så här, jag är Nord, jag är kvar i Nord, jag älskar Nord. Jag kommer att döda för Nord. Ja. Det är lättare att välja sida nu. Mm.